Då ska vi se. Då ska jag spegla den här triangeln i y-axeln. Och då tar jag punkten 2.1. Det är ju då den här, det där hörnet. 3.3. 3. Det är det där hörnet. Och så sen hade vi 5.2. Det är det där hörnet. Så där har vi vår triangel. där. Och så ska jag spegla i x-axeln. Så den där punkten. Den har då tre in till y-axeln. Då ska den ligga tre bakanför. Då ligger den där. Det där blir ett, två, tre, fyra, fem. Då ska det vara en, två, tre, fyra, fem där. Och den där är två där. Så ska den ligga två där. Så det blir då så. Så. Och så. Så här har vi då vår triangel. Ska vi ta fram hörnen? Minus 3, 3. Så minus 3, 3. Och där har vi minus 2, 1. Och där har vi minus 5, 2. Så där. Så svar. Hörnen. Har. Koordinaterna. Minus tre, tre. Minus fem, två. Och minus två, ett. där.